Nu är den här, den digitala vaggan. Kolla så skönt, det gungar. Den heter Mama Row, It Moves Like You Do. Och den har 5 olika rörelsemönster med ställbar hastighet. Och den styrs givetvis trådlös via till exempel din mobil eller surfplatta. Kan ju vara skönt faktiskt och spara lite på krafterna där så man slipper sitta och vagga själv. Priset är $270, den kommer till Europa redan i vår. Och förutom då de här olika rörelsemönsterna så har den också inbyggda ljudeffekter. Du kan låta babyn få höra regn, fläkt, vågor eller hjärtslag. Eller så kan du också koppla in en extern ljudkälla, kanske Spotify via mobilen.